Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V5:ans fjärde avdelning. V4-inledningen Junistejen. Snabb ut nummer 5 Rushmore Face. Här kommer längre ut 6 Temple of Dreams. 5 Rushmore Face till ledningen med 6 Temple of Dreams på utsidan. Där bakom i rygg på ledaren 1 Dizzy River. Andra utvändigt just nu för nummer 7 Otello Face som tredje på innerspår följer 3 Picasso till. Har bakom sig som 4 på innen 4 Digital Circle. Ledande 5, Rushmore Face till första 500 metrarna på 15,9. Fram som tredje häst i andra spår, en bit ner, 2 Vilma Legro Bach har bakom sig fjärde utvändigt nummer 11, Bull Young. Där bakom följer 10 Star och Ivy League som är näst sist i andra spår, allra sist i andra spår, 9 Once for All Face. Sist invändigt 8 Barkevius Mingo. Där framme leder nummer 5 Rushmore Face som har 6 Temple of Dreams utvändigt. I rygg på ledaren 1 Dizzy River, andra utvändigt 7 Otello Face. Ledande 5 Rushmore Face till 1000 meter på 17,5. Tredje invändigt 3 Picasso till, tredje utvändigt 2 Vilma Legro Bach. Fjärde invändigt har 4 Digital Circle, 4 i andra spår 11 Bull Young, där bakom i andra spår 10 Star Ivy League. Och allra sist i andra spår 9 Once for All Face. Då närmar sig passeringen för halva distansen. Där framme leder nummer 5 Rushmore Face. Som har nummer 6 Temple of Dreams snett utvändigt. Rygg på ledaren 1 Dizzy River. Andra utvändigt 7 Otello Face. 1500 meter 17,2. Då är det drygt 1500 meter kvar till mål. Längre ner i andra spår som trea nummer 2 Vilma Legro Bach följde bakom i fjärde utvändigt av 11 Bull Young, femte utvändigt för 10 Star Ivy League, sist i andra spår 9 Once for All Face. På innerspår som trea följer nummer 3 Picasso till i fjärde invändigt 4 Digital Circle. Sist invändigt nummer 8 Barkevius Mingo. Ledande 5, Rushmore Face till 2000 meter på kilometertiden 17,0. Ska strax ut på slutrundan följd av 1, Dizzy River, 6 Temple of Dreams, först i andra spår, attack i tredje från 11, Bull Young. Med som tvåa i tredje spår, 10 Star Ivy League. Med som trea i tredje spår, 9 Once for All Face. Det är nummer 5, Rushmore Face som leder när vi strax ska ut på den sista bort i långsidan. Det är 800 meter kvar till mål. Nummer 11, Bull Young, nu snett utvändigt i rygg på ledaren 1, Dizzy River. Fram 2 utvändigt, 10 Star och Ivy League. Där bakom 9 Once for All Face. 600 meter kvar, strax in i slutsvängen. Nummer 5, Rushmore Face leder med längden för 1, Dizzy River, galopp 11, Bull Young. Nummer 5, Rushmore Face i ledningen när vi har 400 meter kvar. Har dryga längden till 1 Dizzy River som tvåa. Som tredje nummer 3 Picasso till, men det är nummer 5 Rushmore Face som drar på där framme. Den som följer med är nummer 1 Dizzy River. 5 Rushmore Face i ledningen här vid upploppets början. Ute spår 1 Dizzy River. 5 Rushmore Face har drygt 100 meter kvar. Här kommer 1 Dizzy River och utmanar. 5 Rushmore Face för 1 Dizzy River. 8 Barkevius Mingo som kommer fort den sista biten. Det hårdnar till, men 5 Rushmore Face.